testa lite grann. Men nej. Blä! Jag ska bara en napp kvar. Nej, två. Där. Okej, det vilka? Jag lagar snabbt först. Där. Blä! Är det favoritnappen? Ja. Den enda som duger. Ska Maximilian få kramen? Kramen. Ja. Kram. Mamma ser nappen. Ska vi leka kurragömma? Kurragömma? Ja. Lukas får räkna. Ska Lukas räkna? Ska vi leka kurragömma? Vem vill vara med i kurragömma? Där räcker upp en hand. Jag kan räkna. Om du springer hemma. Gos. Oj. Vill du vara med? Oj. Hej. Oj. Men oj. Men nej. Men nej. Nu börjar jag räkna. Men nej. Ge matten. Du får nog räkna här borta. Fast Lukas, du behöver inte ha nappen nu. Nej, jag räknar här. Jag räknar till 30. Maximilian, kom. Vänta, Johan. Johan, sjung en sång. Medan du räknar. Johan, Jag ska sjunga då. sjung Bäbe vita lamm. Bä, bä, vita lamm, har du någon ull? Ja, jag kära barn, jag har säcken full. Denna stora två, tre, 5, 6, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14. Nu kan du leta. 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22. De är klara, Johan. 26. De är klara. Klara? Vart är ni? Kom här ska du få se. Kolla. Vart kan Max ta iväg? Den brukar ju gå lätt att öppna. Där var han. Ska vi käka det?